Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi testa massor utav smink som jag köpte när vi var på GKs Ullared senast. Jag har redan lagt upp en GKs Ullared haul, så vill ni se allting jag köpte så får ni kika på den videon. Men idag ska vi dyka in i sminket. Jag har köpt massa penslar, vi har nya brynprodukter, svampar, det här Hydra puder, men massor. Och hoppas att ni är taggade på att testa smink ifrån GKs Ullared. Men innan vi hoppar in i den här videon så vill jag säga att den här delen av videon är i betalt reklamsamarbete tillsammans med Xlash. Och jag har använt produkterna från Xlash i ganska många år. Och sedan de släppte deras Xlash Sensitive så har jag exklusivt använt det på ögonen. Långt innan jag visste att det blev ett betalt reklamsamarbete utav det. Och det har det blivit för att jag absolut älskar deras nya Xlash Sensitive. Utöver det så vet ni ju att Xlash är kända för sina ögonmasker. Det är en sån här kategori som jag är så himla skeptisk till, för att jag tycker alla att de gör någon riktig skillnad. Men det gör Xlash verkligen. Jag har en rabattkod åt er. Jag tänker att vi drar den på en gång. Margareta ger er 25% på allting hos Xlash egna hemsida. Det är länkat här nedanför. Och det gäller på allting förutom andra. Man kan inte kombinera det med andra kampanjer. Ni vet ju att Xlash är så kända för sina eye gels. De här rejuvenating eye gels som är lite mer så fokus på plump och återfuktning och så. De lugnar också, är härliga, är ju en stor favorit hos väldigt många människor. Men det här är mina babies. Som ni ser har jag också matchat idag. Det här är de gröna och det här är deras calming eye gels. Passar perfekt under mina ögon. Jag är ofta lite puffig, lite röd. Absolut givet. De irriterar inte heller mina eksem, vilket jag tycker är nice. Återfuktar så mycket och mina underögon ser pigga och sköna och härliga ut. Och när jag är lite så här extra röd i huden så gillar jag att antingen sätta en extra eller dra ner de här på mina kinder. För serumet är så återfuktande och lugnande de här. Jag absolut älskar dem. Det är definitivt en liten prislapp på de här, men jag kan säga det att de är så jädra bra. Lägg dem i kylen för att få lite kylande effekt, kan jag varmt rekommendera. Men det som jag verkligen vill prata om är ju Xlash Sensitive Eyelash Serum. Jag har använt det exklusivt i ganska många månader nu. Jag tror att jag är på typ 3 eller så. Och jag vill också, jag ville visa förpackningarna då, för de har ju också släppt Sensitive Brow. Och jag har ju väldigt mycket bryn i min egenhet, men jag har, ibland så liksom tappar jag en bit, eller om jag har varit gjort browlift och sånt, så kan de bli lite slitna. Och då gillar jag att använda det lite mer på en need basis liksom. Men Sensitive Fransserumet, ni ser ju hur långa mina fransar är. Jag har färgat dem för dagens video så att ni verkligen förhoppningsvis ska se hur fina de är. Men jag har inte böjt dem, jag har inte gjort något med dem. Jag har bara färgat dem. Och jag älskar Xlash Sensitive. Alltså det här är en så snäll produkt. Ingen irritation, ingen rodnad. Vi har inte sett en vagel. Förpackningen är marknadens bästa. Och det här har jag pratat om med så många fransserum. Att väldigt många fransserum när man applicerar så här då, man ska ju lägga den vid fransroten. Man kan använda den morgon och kväll. Så helt enkelt på ren hud applicerar vi fransroten morgon och kväll. Och många applikatorer plockar liksom inte upp produkt tillräckligt här. Och det gör verkligen den här från Xlash. Alltså den här är så jädra bra. Du lägger den inte på huden liksom, utan du lägger den precis på fransroten. Jag kan också säga att om man råkar peta sig själv i ögat eller så, inga problem, det gjorde jag nu nämligen. Inga problem, ingen irritation, ingenting sånt. Och resultatet jag har fått ut den här är helt jädra otroligt. Så jag tycker verkligen att ni ska kika in fransserumet och de här eye patchesarna hos Xlash. De har ju så mycket bra produkter. De har släppt nya brynprodukter nu som jag faktiskt inte har testat, men de ser otroliga ut. Och ni ska ju bara se hur otroligt välplumpat och återfuktat mina underögon är när jag haft de här små patchesarna på. Plus att ärligt talat är de inte bara skitsöta. Så tack Xlash så mycket för att ni ville sponsra den här videon. Älskar era nya produkter och jag hoppas verkligen att många av er kommer att testa dem. Använd koden Margareta för 25% av allting hos Xlash på deras egna hemsida. Kom ihåg att det inte går att kombinera med andra erbjudanden, annars är det bara att tuta och köra. Nu när jag är återfuktad, jag är plumpad, så kör vi helt enkelt. Testa smink från GKs Ullared. Okej, jag ska försöka klippa in alla priser här, men det är inte alltid så lätt för kvittorna kan vara lite svåra. Men jag köpte lite penslar som jag tänker att vi börjar med att slita upp. Det är en
platt, en fluffig och en snedskuren till ögon och ögonbryn. Sen är det en platt till bas. Det är en kabuki, rätt klassisk rundad. Och det är en snedställd kabuki brush. Och de här ser faktiskt jättefina ut. Och jag kände på några av testisarna på plats. Och de såg bra ut. Så låt mig bara slita upp de här ur förpackningarna. Okej, så här ser de ut. Jag måste säga att de känns både så här stabila. Och de är också fastlimmade. Så det är inte den här, ni vet, lilla korken på toppen som ofta flyger av när man tvättar dem. De känns faktiskt riktigt bra. Vi ska se hur de känns på ansiktet. Men jag tänkte att vi skulle börja med ögonen, eller? Och det här är en ny ögonskuggspalett som ni förstår tog min fokus. Det här är, oj oj, det kommer en sån här liten jävla applikator. Man bara, gumman, vad ska jag använda den till? Det här är Mega, ja, vet fan, Eyeshadows Mega 12 Ibiza Edit. Och jag tänkte att jag skulle använda de gröna och blåa eftersom jag är grön idag. Och ärligt talat, jag ville matcha de här tuberna, eller alltså förpackningarna till eyepatchesarna från Xlash. Jag kan säga det också att det säljs en hel del produkter från Xlash på GKs, vilket jag tycker är nice. Jag börjar med att applicera ögonskuggsbas. Och jag använder min vanliga That Base. Och det är helt enkelt bara för att jag vill ge ögonskuggorna en bra bas att fästa på, så vi kan avgöra om de är bra eller inte. Men jag tar den här lilla bursten. Okej. Mjuk, lätt att arbeta med. Alltså penslarna på GKs har verkligen varierad vad ska man säga, varierad liksom kvalitet. Och jag kan säga att typ märken som typ So Eco, förut har de haft Real Techniques och så, jag tror inte att de har det längre. Men de, så Ico och sånt i alla fall, de är jättetrevliga. Jag har testat dem i tidigare videor. Jag har ju ganska många såna här testat smink från GKs vad ska man säga, videor. Jag vill också säga det, för jag behöver använda det nu. Jag köpte ett sånt här litet kit med svampar. De här var så billiga och jag var blött den här nu innan. Jag tog bara ur den och den känns så bra. Är det någonting som har gått framåt inom så här dupes eller liksom smink generellt, så är det, för några år sedan kunde man typ inte köpa en budgetsvamp för de var så dåliga. Men nu har de som så återhämtat sig lite, eller vad man ska säga, och de är så himla bra. Jättemjuk och fin. Snart behöver man ju inte spendera mycket pengar på en bra svamp. Eller? I den här då så är det 4 stycken stora svampar. Och jag ska öppna den här också. Sen är det flera stycken små. Och utöver de små så är det, jag vet inte riktigt vad man ska kalla det här, men det är som en liten, det är som en liten minisvamp som ni kan sätta på fingret, som jag tänkte att jag kunde använda till concealer eller så. Men riktigt riktigt nice kit för den pengen, för de var inte dyra kan jag säga. Och jag vill ju alltid använda en svamp för att ta bort överflöd. Det går med borste också, men jag gillar det. Innan jag går in med ögonskugga så vill jag också göra mina ögonbryn. Och det här är Technics nya Best in Brows Stronghold Brow Glue. Och den är stor som en mascara. Och det var så, oj, den här var jätteparfumsatt. Inte så farligt i brynen kanske, men det var så många utav er som rekommenderade mig den här. När jag gick in på GK så var typ så här: åh, vi är på GKs. Då var ni, alltså på riktigt, jag tror 50 pers som bara, du måste testa den här nya turkosa brow grejen ifrån Technic. Och jag tänkte, jaha, vad är det för speciellt med den då? Så jag kommer att borsta i den här i mina bryn. Sen kommer jag låta den torka lite och försöka borsta upp dem. Jag har ju börjat gå ifrån lite, ni vet, super bushy brows. Men jag vill ändå att de ska sitta på plats. Den är väldigt väldigt hårgeléig, eller vad man ska säga. Men det var någon som skrev i alla fall, sätt i den i brynen, vänta lite lite grann. Alltså nu snackar vi, ni vet, en minut eller tre liksom. Och sen borstar du dem där du vill ha dem. Jag kan säga att den här är enorm, 16 ml. Den här, om ni tycker om den här så kommer den här hålla hela dagen. Och det står verkligen strong hold brow gel. Så vi ska se. Jag ska låta dem torka lite grann. Okej, okay, jag blös lite. Jag blåste lite med hårtorken. Åh. Och sen lät det vara lite stund nu. Den är hella blöt alltså. Jag kanske tog alldeles för mycket produkt. Jag är tvungen att hoppa upp ordentligt i stolen. Jag tror att jag kanske tog alldeles för mycket produkt. Jag tyckte inte att jag tog så mycket. Men den är så himla blöt. Jag borstar då med den här lilla borsten ifrån Nikolaj. Och jag kan säga det att jag gillar verkligen den snedställda sidan. Jag ska använda den sen när vi gör ögonen, men ja. Jag låter då bara de här fortsätta torka lite grann.
brynen. Och så ska vi se om vi kan borsta upp dem efter en stund. But I don't know, man. Sen tror jag att jag tar den här gröna först. Hälla pudrig. Och jag måste snurra min spegel lite. Jag vet inte om kameran står snett eller om... Åh. Oh. Kolla, det är typ den perfekta gröna till den här... Till den här klänningen, eller? Är det inte precis samma ton? Nej, men jag börjar att göra en liten sotad liner situation. Med den här gröna, otrolig grön. Alltså, otrolig grön färg, alltså. Och otrolig pensel, den är perfekt hård. Alltså, jag älskar snedställda penslar som är bra. Men ja, det är också det värsta verktyget som finns när de är... För långa eller för flimsy eller, alltså flimsy är ju, du vet, när de bara sladdrar omkring. Den här är kompakt och hård utan att vara för hård och kompakt, liksom. Bra beskrivet, men jag hoppas att ni förstår. Okej, den här gröna, jag kommer använda den här paletten igen bara för den här gröna. Helt otrolig grön. Det här är ju typ min favoritton utav grönt också. Okej, jag älskar alla gröna, men ni förstår vad jag menar. Till den här looken så var det ju också... Otroligt, om jag får säga så själv. Jag tar lite av den gröna på den här fluffiga penseln. Skulle behöva titta en spegel lite närmare, för gumman är ju blind i sin gamla ålder. Jag kan säga att jag skulle köpa den här paletten igen bara för den gröna ögonskuggan. Bara för att jag vill testa någonting mer så tar jag den här skimriga som är här borta. Som är lite peachig. Åh, det skulle jag inte ha gjort. Jag tror jag försöker blända bort den. Eller om jag ska ta lite ögonskuggsbas, så hade jag den. Jag tror jag tar den här penseln som jag hade lite ögonskuggsbas på. Den matchar liksom inget bra ihop. Jag ska se här, hade jag en highlighter eller? Så skulle jag kunna lägga lite skimmer, men den här gröna är otrolig. Jag kanske inte gör något mer. Alltså det här är en så fin ögonskugga, den här gröna, jag orkar inte. Den är allt jag vill ha i en ögonskugga. Okej, jag tänker nöja mig där bara för att den här gröna matchade den här looken så jädra bra. Jag kommer sätta lite av lötpudret sen här för att ögonskuggsbasen är ju klibbig liksom. Men det gör jag när jag kommer till setting powder steget. Jag har ju då, ah shit, poopy. Jag har ju flytande liners, det här är metallic liquid liners ifrån Technic i Euphoria. Ja, det blir lite mer grön, jag har ju faktiskt en grön så jag kanske kan make it work. Jag tänkte inte på att jag hade de här. Ska bara se om jag kan visa er dem. Oj, okej. Oj, metallic alltså, kolla! Och det här är då den gröna. Ah, shit, den där ska vi använda. Vi lägger den här över gröna, jag hade helt glömt bort den här. Det blir bra, åh. Det här är perfekt grön ton också. Alltså kolla. Perfekt grön ton. Technic, wow. Vilken fin flytande liner. Älskar, det där blev en ännu bättre look. Okej, älskar borsthuvudet. Produkten kommer ut jättesmidigt. Och den är verkligen metallic. Den här kommer jag använda 14 miljoner gånger, och jag vill också bara säga det att jag kan inte förstå, det fanns fler färger om jag inte missminner mig, jag bara, åh, två räcker. Why? Why did två färger räckte, Margareta? Helt otroliga. Det här är, handen på hjärtat, det finaste jag någonsin har köpt på GKs, och jag har handlat smink på GKs hela mitt liv, alltså. Jag älskar ju GKs, och det här är något av det finaste jag har sett. Oh my goodness, älskar verkligen. Det blev jättebra med ögonskuggan. Då kör vi då False Lashes 5XL mascara ifrån Claudia. Som jag bara i hela mitt liv har sett på GKs. Jag har aldrig sett det någon annanstans, tror jag. Kanske på någon annan typ så låg priskedja. Men, jag vet inte. Och nu ska ni få se hur otroligt fina mina fransar är. Med ett lager, jag har inte bytt mina fransar, ingenting sånt. Med ett lager av valfri mascara så kan jag säga tack X-Lash för ert sensitive serum, alltså. Det är så jävla bra. Kolla bara, alltså jag vet att jag inte har världens längsta fransar, men oavsett fransar eller inte så kan man ju bara göra så mycket med sina gener liksom. Men kolla, alltså mina fransar har aldrig varit så här långa. De är så starka, de ramlar typ aldrig av. Jag älskar den mascara, den var inte heller dum. Den separerade jättefint och plockade upp varenda liten frans liksom. Så jag lägger på andra också såklart, men
Som sagt, jag vet att den här delen av videon egentligen inte är samarbete med Xlash, men alltså jag, ni vet att jag har pratat om dem jättelänge och jag får jätteofta komplimanger för mina fransar numera, vilket är 100% tack vare Xlash Sensitive. Oh, den här mascaran var jättetrevlig. Alltså nu när mina fransar är så himla fina, så är det sällan jag tycker illa om en mascara. Det som är avgörande för mig är att om man blir svart under ögonen och sånt under dagen. Och sen så vet ju ni att jag verkligen gillar en tubig mascara. Men den här plockar upp mina fransar jättefint. Alltså den här kostade typ ingenting. Och för det priset, helt otroligt faktiskt. Det här är liksom bara lite drygt ett lager. Jag har liksom smetat lite till. Åh, oh, jättefint! Och jag älskar den här ögonlucken redan. Alltså, kolla, skimmer. Metallic-grejerna, okej, okay, so cute. Jag hittade i stort sett allting på GKs, men inte foundation som jag inte hade testat tidigare, och inte concealer. Men jag hittade det här är en Pink Perfector Brightener. Och en sån här typ av produkt är ju då typ lite rosa för att det ska ta bort, ni vet, mörka ringar och sånt under ögonen. Och det är en produkt som jag hade lagt under smink. Så jag tänker att jag testar på den här sidan. Väldigt pigmenterad. Och så ska ni få jämföra sidorna. Jag skulle nog ha tagit lite mindre, för den var väldigt pigmenterad. Men åh, jag ska perfekta med den här lilla konstiga svampen. Makeup Store brukade ha något sånt här liknande förr, som jag tyckte mycket om då. Åh, oh, perfekt för dem som inte kan eller vill använda fingrarna. Perfekt också för mig som har naglar, för ibland kommer inte jag åt, ni vet, så här längst in för att nageln är i vägen. Okej, okay, kolla skillnaden på de två sidorna. Jättestor skillnad. Väldigt lätt att blända in, och det blev faktiskt inte så farligt när jag väl applicerade dem. Och som ni ser då har det ju verkligen slagit bort. Nu skrapade jag av lite på själva den här. Som ni ser då så är jag ju betydligt ljusare under ögonen. Vi ska se hur det känns när båda är på. Men en sån här produkt hade jag lagt i alla fall under foundation och sånt. Och det är helt enkelt för att annars kanske man lägger lite mycket foundation och sånt, och så blir man väldigt kakig. Jag gillade verkligen den här. Det trodde jag inte att jag skulle gilla. Jag vet inte om ni märkte det när jag pratade om det. Jag bara, han har lite skit liksom. Den här var jättenice att jobba med. Speciellt jag som har naglar. För nu känns det som att jag har kontroll över hela och kommer åt hela vägen som jag vill. Oj, vad fräsch. Jag ser jättepigg ut. Hade det varit så att jag hade använt den här utan, jag ska bara gå i kanterna med svampen, utan någon foundation, då hade jag tagit ytterligare lite mindre. För att nu ser jag ju ändå så här, du vet, förstår ni, lite rosa ut. Men eftersom jag ska lägga foundation och concealer, så spelar det ju ingen roll. Jag ska applicera min bas, och jag använder två produkter som finns på GKs. Isadora har sitt fulla sortiment, eller i stort sett hela fulla sortiment på GKs. Och jag använder deras Wake Up The Glow Foundation. Jag har den i 3N, den brukar vara bra på mig. Jag tror att jag tar den andra borsten ifrån Nicolai och bara duttar ut lite först. Jag gillar verkligen den här foundationen, den är supertrevlig, och den finns ju då som sagt på GKs. Hela Isadoras sortiment, mer eller mindre, som sagt. Jag ska ha concealer upp under ögonen, så jag drar inte upp foundationen för högt. Det blir så himla kakigt med så många lager, speciellt när jag hade lagt den där color correcten där. Jobbar in den. Den här penseln är också jättetrevlig. Jag måste säga, av alla penslar som jag har testat hittills från GKs, så är definitivt de här högt rankande. De är supertrevliga. Och för concealer så tar jag Lumines Blur. Och den här har jag i färgen Light. Och Lumine finns ju också sitt fulla sortiment på GKs, vilket jag tycker är skithärligt. Många gillar ju Lumine liksom. Och so do I, så jag lägger lite för att ljusa upp och highlighta lite också i mitt ansikte. Och sedan kommer jag att spraya ansiktet innan jag går vidare med Fight Dirty ifrån Wet n Wild. En så trevlig setting spray som också finns på GKs. Jag köpte faktiskt en ny, men den ligger, jag har, den här är inte slut än. Så den ligger i min reservlåda, men det är en av mina favis budget setting sprays. Nu bländar jag den här med svampen. Oj, vad jag känner mig gullig idag. Jag känner bara, du vet, jag känner mig alltid så mycket som mig själv när jag har grönt på mig. Jag försökte borsta de här nu på plats, men alltså då ser ni, de sitter inte fast någonstans. Jag vet inte vart någonstans ni har fått att den här var bra, men brynprodukten kan fara åt pipsvängen. Det här är Technics Hydra Set Blur Water Based Loose Powder, och den här fanns bara i en enda färg, och det står att den ska ha en instant cooling effekt.
Och sådana här typer av puder finns det ju på marknaden. Jag vet inte exakt vilken de försöker att dupa här. Det brukar ju oftast vara så. Åh, snälla vad flyger. Och sen så kör vi då lite på en puderpuff givetvis. Ni vet att jag applicerar ju typ alltid. Oj, cooling effekt verkligen. Spännande, många utav Tekniks puder. För det var väl fortfarande Teknik eller? Jo då. Många utav Tekniks puder sen tidigare är ganska, alltså när man applicerar dem på huden så blir de ganska mörka. Det upplever inte jag alls här. Verkligen den här cooling effekten, att den känns lite våt på huden typ. Men trevligt, det här pudret var ju riktigt fint. Jag måste känna hur huden känns. Ja. Den här tror jag på. Och då har inte jag älskat såna här, vad ska man säga, vattenbaserade puder och sånt. Men den här känns ju riktigt bra. Puder är en sån här grej. Om det inte känns perfekt at the gecko, då kommer inte jag gilla dem. Men det här, I like. Ready, Hydra Set och Blur. Den kommer få stanna i min permanenta lilla kollektion, vill jag säga. Nu när jag satt mina underögon så lägger jag också lite mascara på underfransarna. Ni vet att jag kan inte leva utan det. Och jag vill bara säga det, mina underfransar har blivit så sjukt långa. Alltså jag lägger ju inget fransserum på mina underfransar. Men de får ju liksom lite serum på sig ändå. Du vet när man så blinkar och sådär. Och den är verkligen, de har blivit så himla långa. Jag svär häromdagen tänkte jag, jag måste ju typ klippa dem. Men jag försöker bara inte måla dem lika hårt istället. Älskar mina ögon och älskar det gröna. I'm obsessed. Det här är en bronzer duo ifrån Glam of Sweden som också finns på GKs. Nu ska vi se här. Och det här är då alltså ett jättebilligt märke. Nu pratar vi alltså tvärbilligt. Och det här står att det är en shine och matte powder. Så jag tänker nog blanda de här. Jag har ingen bra, alltså jag skulle nog kunna använda den här, men jag vill nog ge den en extra bra chans. Så jag tror att jag tar den här. Den här är jag verkligen gillat. Den här är från Milk Makeup. Den står stor och fluffig. Oj vad pigmenterad. Slå av. Och så lite till. Okej, det här är, men den kom bara en färg så vitt jag vet. Okej, inget hårt duttande nu. Ska vi se om den har. Den är så pigmenterad. Jag slog av så mycket. Färgen är väldigt orange. Om du har en kall underton eller du vet så, är superduper blek. Jag är ju typ superduper blek, men jag har fortfarande lite färg kvar från i somras. Då kommer nog den här upplevas som lite väl orange på dig. Men om du är försiktig, blås inte på era penslar om ni ska sminka några andra, hörni. Det är bara jag som använder penslar här och jag använder dem bara en gång innan jag tvättar dem. Jag är så orange nu. Jag behöver slå av den här penseln lite på mina leggings. Säg inget till den som tvättar. Det är jag som tvättar. Okej. Den här är så pigmenterad. Och du vet, jag tyckte att jag var så försiktig. Jag var så försiktig och tänkte att nej, vet ni vad, det är ingen fara. Ingen fara. Okej, vi går alltid över med svampen och hoppas att det dämpar lite. Speciellt på de områdena som jag inte har satt så mycket. Alltså ganska fin formula. Den är bara väldigt pigmenterad. Och en del kommer ju att gilla det, för man behöver inte jobba lika mycket liksom. Men själv så tycker jag om att bygga upp produkterna, så det här blir liksom lite. Ja. Men absolut, jag har sett värre ut. Och den här kostar noll och ingenting. Så it's not bad. Ifrån Glam of Sweden så har jag också blush. Jag trodde att jag hade testat allting från Glam of Sweden, för jag har gjort många videor. Jag har spelat in, och jag vet inte om den är uppe när ni ser den här videon eller om den kommer upp, men jag har också spelat in Glam of Sweden, har släppt Glam of Sweden Pro nyligen. Och det har jag testat. Det är lite annorlunda från deras super billiga. Nu är det bara billigt liksom. Det här är Glam of Sweden blush. Den heter inte någonting. Och jag tar väl samma pensel. Den verkar inte riktigt lika pigmenterad. Oh.
Nej, men jag gillar Glamour Sweden just för att de är så sjukt billiga. Allt är inte skitbra, men en del saker skulle jag köpa igen in a heartbeat. Herre jävlar vad pigmenterad. Jag tar en helt ren pensel nu. Det här är från Flair. Och bara mjukar upp rubbet. Jag ser lite clownig ut, men ärligt talat, ni tycker att jag ser ut som en clown alltid, eller? Fina, otroligt billiga. Jag kör lite mer utav setting spray nu. Okej. Ifrån Teknik så har de släppt Nude Edit. Och jag köpte 2 stycken lip liners. Det här är Nude Edit lip liner i... Vegan heter nog inte. In the Buff och Skinny Dipping. Och jag tog verkligen bara 2 helt på random i luring. Och tänkte, I'ma try them. Så jag ska bara få bort den här plasten. Det här är ju grejen då. På ett ställe som GK så behöver ju saker vara plastade. Annars har ju alla pillat på allting. Annars vet man ju inte vad folk har pillat på så. Men man blir ju också absolut vansinnig när man ska ta av den här plasten hemma. Eller så är det bara jag som har universums kortaste stubin. Kanske det sista, nu när jag tänker efter. Normala människor kanske inte blir arg på såna här saker. Men jag är inte normal. För jag blir arg. Jag vill veta, blir ni arg på såna här plomberingspapper eller inte? Det vill jag veta, det är viktigt. Jag ska göra en marknadsundersökning på min YouTube-kanal, kommentarsfältet. Så att säga. Nu ska vi se här. Ska döda plasten. Let's go! Okej, det här är alltså... vad fan hette du då? Och nej, det stod bara på plasten. Nej då, In the Buff. Oj, den var inte så mörk som jag trodde. Den var jättefin. Och den andra hette ju då... Skinny Dipping. Den var mörkare. Så såg det ju inte ut på förpackningen. Om jag tittar på förpackningen, vilken tycker ni ser mörkare ut då? Ja, då tar vi väl den här då. In the Buff. Jag älskar en bra träpenna, läpppenna. Det är en sån där grej som folk tycker ser billigt ut, men det är den bästa formulan. Jag använder billiga läppliners nästan alltid framför dyrare, för att de här träpennorna med mycket vax i, det är de jävlarna som får saker att sitta alltså. Fint pigment, fin färg. Och så har min lilla emotional support puff. Jag kan redan nu säga att jag älskar, och då menar jag älskar de här lipglansarna. De är så vaxiga, det betyder att de kommer hålla så jädra bra. Och läppglanset kommer sitta på plats över. Jag har ganska torra läppar nu på grund av vinter, eller hösten är här. Och någonting som jag ska tipsa om är att ni verkligen spänner ut läpparna när ni använder läpppennor och läppstift och så. För jag tar bara en random penna eller så här och blandar ut kanterna. Och det är för att ni verkligen ska få ner... produkterna typ så i rynkorna liksom. Alla har det, ju torrare det blir desto mer rynkor har du, och som är åldern får man ju givetvis permanenta rynkor då. Och mina har absolut börjat komma. Också mest för att jag är ju väldigt torr, så torr rynkor är ett faktum för mig. En av de vaxigaste läpppennorna jag har testat och jag älskar den. Jag skulle ha köpt alla färger i de här. Absolut julen. Den här kommer sitta som en dröm hela dagen. Det kan jag säga med gott samvete, trots att jag inte har testat den över dagen än. Vi har Watergloss, även det ifrån Teknik. Och det ska vara en gloss och oil hybrid. Det är med jojoba oil, coconut oil, moringa seed oil och vitamin E. Så det ska vara väldigt tunn. Det har jag också på rekommendation från er. Luktar väldigt mycket kokos. Otrolig glans. Tunn härlig konsistens. Älskar. Och där har ni en färdig look tillsammans med smink ifrån GKs. Innan jag sammanfattar så vill jag bara tacka Xlash sjukt mycket för det här samarbetet. Älskar att reppa de nya produkterna från Xlash. Xlash Sensitive är det bästa franserumet jag har testat. Älskar eyepatcherna, de är sjukt effektiva, superbra, lugnande, återfuktande, plumpande, otroliga. Och glöm för tusan inte min rabattkod. Rabattkoden är ju Margareta och ger er 20
25% på allting hos Xlash egna hemsida. Och det funkar på allting förutom att kombinera med andra erbjudanden. Så glöm för tusan inte bort att kika på det. Tack så jättemycket för att ni tittade idag. Men vad var egentligen bäst? Alltså det första kan jag säga att de här flytande metalliska eyeliners, otroliga, otroliga. Alla läppprodukter, både läppen och läppoljan, känns och ser fantastiskt ut. Jag är riktigt imponerad över penslarna och pudret. Och generellt en jäkligt bra handling hos Gekos tycker jag. Glöm inte bort att kika in mina andra Gekos-videor, som till exempel Gekos-haulen eller mina andra testar smink ifrån Gekos. Så jag vill jättegärna höra era tankar om den här looken. Spontant tycker jag ni ska skippa browgelet och kanske... Ja, nej, de andra sakerna skulle jag nog rekommendera faktiskt. Rätt nice grejer alltså. Lämna gärna en kommentar så hörs vi igen i min nästa video. Tack så mycket!